Mikael Wikström var på väg till Arvidsjaur från Piteå när han och kollegorna fick syn på någonting intill vägen. Det visade sig vara en älg som låg vid vägkanten och över sig hade älgen en björn. Mikael bestämde sig för att börja filma och på videon syns det hur björnen biter tag i älgen och drar den med sig in mot skogen. Videon har nu fått stor spridning på Facebook där vissa upplever videon som en, en otrolig naturupplevelse medan andra tycker att den är plågsam. Mikael Wikström säger att det är fascinerande att se en björn men att dessutom se en björn som fäller en älg är rätt unikt.